Nei, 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 vänta då. Han snor han på en ätpinne där. What in? What? What? Hejsan allihopa, det är Simon och Cedric och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag hoppas det är bra med dig där hemma för mig. Är det bara fint? Och välkommen ska du ha till den här videon där vi idag ska titta på lite epic trickshots, talanger, sjuka skills. Jag har hittat en compilation med lite olika klipp på folk som ska vara jävligt epic på någonting. Jag har inte sett den än, jag vet inte vad vi kommer mötas av, men förhoppningsvis kommer vi bli mindblown. För det är väldigt kul att bli mindblown. Jag skulle någon gång vi ska känna att det är en rolig video, får du jättegärna en like, en kommentar, den timmen, eller prenumerera på YouTube-kanalen om du tränar, gör det, för jag verkligen vill nå kanalen, uppskattar det supermycket. Så tack så mycket till alla er som gör det. Jag släpper nya videos 3 gånger i veckan, du vill inte missa dem, så tryck på prenumerera-knappen nu! Låt oss börja titta. Okej, vi börjar direkt med någon bil. Okej, vad är det som ska hända här nu? Oh my god, jag ska fickparka här emellan. Vänta nu här. Vad är det här för setting? Vad är det som händer här? Det är ju uppenbart någon form av tävling där man då ska fickparkera. Fickparkera är det väl? Det är väl att ta i och kalla det fickparkering. Jag vill gärna kalla det super epic dunderparkering. Så de som gör detta är uppenbarligen duktiga på att göra några sladdgrejer. Det är tight. Det är riktigt tight. Kolla vad nära fronten på hans bil i baksidan på den andra bilen. Vi pratar centimetrar. Det är en jävligt tråkig skill att ha dock, för att om du kan göra det i verkligheten, hur kommer du ut med bilen? Säg, det är inte som att du kan liksom, det är så att du kan köra ut, du är ju fast där nu. Men det ser jävligt kul ut, så att, ja, det är en bra början. Ja, men någon sjuk jävel som ska, oh my goodness, sånt här ska man inte göra. Sånt här ska man inte göra. Stopp. Jag ser gatan nedanför, man ska inte, nej. Den här parkourgrejen, måste ni göra det så högt upp? Måste ni vara på ett tak? Det är farligt. Är ni tokiga eller? Jag vill inte veta hur många som ramlar ner när de ska göra det här hoppet över det här. Titta vad högt det är! Det är livsfarligt. Vill du dö? Visst, du dör på ett ganska epic sätt, men vad fan? Du kommer slå ihjäl dig! My man! Oh, Jesus. Jag vill också säga innan vi går vidare att det kommer vara folk i kommentarerna som är sura nu för att jag pausar och pratar hela tiden. Please. Det är min YouTube-kanal. Jag pausar och pratar hur mycket jag vill. Jag behöver några sekunder på mig att ta in vad det är som händer. Oh my goodness. Sånt här är ju så helt sick. Hur gör man det här med sin kropp? Hur gör man det? Han balanserar de här. Hur rasar inte det? Hur? Har vi något annat sport? Same. Alltså jag måste bara point out att om man håller upp sin tröja för sitt ansikte så ser man fortfarande igenom t-shirten. Det är inte som att det blir kolsvart om man inte ser ett skit. Då behöver du en ögonbindel. Så han ser ju fortfarande typ vad han gör. Men det är fortfarande väldigt, väldigt imponerande. Jag menar, han är på andra sidan det kort för tusan. Åh, Jesus, han är en annan biffig kille. Vad händer nu? Hur? What? They moved all the balls into it. Hold the fuck up. Det här är då en sån spelmaskin där man ska kasta basketbollar in i korgen och man får poäng. Han satte typ varenda en. Om vi spelar tillbaka till precis i början och fryser bilden så kan vi se på den här tavlan att han har satt, är det 500... 13, 19, vad står där? 510 tror jag det står. Det är väldigt svårt att säga det är blurry, men om man fortsätter spela filmen så ser man då de tickar upp. 510 startar han på. När videon sen är slut, då har han satt 557 bollar. Det är 47 bollar på bara de här sekunderna vi fick se. Alltså, hur är det fysiskt möjligt ens? Okej, okay, ja visst, absolut. Okej, okay, jag har någon snubbe som ska kasta något stort. Vänta, vad var det han kastade för någonting? Var det typ en tunna? Det är typ någon metalltunna som han slungar upp. Man hör hur excited alla är. Alla bara, Nej, även någon annan som ska hoppa från höga höjder. Vad gör du? What the hell? What? Och så jag gillar här skaran barn som är liksom publik. Sjukt oimponerande, bara helt tysta. Jag kunde inte bry sig mindre. De bara, ja det var väl coolt, men kan du förlossa eller? Vänta nu. Försök! Vad är det som sker? Zibis. Varför har du ett, varför? Skit. Stopp, varför går den här mannen runt med en liten stuga?
Jag förstår, du behöver frakta den här stugan eller whatever, men du kan ju inte göra det mitt i trafiken. Dude! Och också att han har det på något som ser ut som, alltså det är ju något form av flak eller så här. Någon typ av kärra, jag vet inte riktigt. Det ser ut som kärran har typ cykelhjul. Vad är det backstory här? Vad ska du med stugan? Ja, men en frisbee snubbe. Okej, vad ska hända nu? Hej! Oj då! Nej. Nej. That is not the way. Det här är sjukaste jag har sett. Oh, nice, yes I am. Vänta, stopp. Hur många sådana kan han få på sitt huvud? Jag menar, det är dubbla. Hur många rader är där ens? Svårt att säga, det är suddigt. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kan det vara 10 rader med dubbla? Det är alltså 20 stycken tegelstenar på den här mannens huvud just nu. Jag är inte säker på att man ska ha vikten av 20 stycken tegelstenar balanserandes på sitt huvud. Specifikt ens nacke. Jag tror inte nacke mår bra av det. Alltså det. Sen ska han också knata iväg. Men det här nu, finns det inget bättre sätt? Eller? Säg inte att han ska lägga på fler nu. Ja, nu knatar han iväg. Kan vi hoppa på ett nytt tak? Nej, vad ska du nu? Inte på taken. Ooh! Nej! Jag blir så stressad av dem. Har vi någon annan? Vad ska du göra? Oh my goodness. Oh. Oj, nu har vi någon som är i taket. Vad är det som sker här nu? Vad är detta för... Nej, nu är det knaus. Det här är knaus. Vad fan är det som sker? Stopp! Stopp, stopp, stopp. Alltså ja, det är ju amazing skills och epic trickshots och så vidare. Så knasigt nu. Här var det alltså någon tjej i guldig baddräkt som gjorde liksom pull-ups med en cykel på sina fötter. Som man gör, absolut. Det är vanligt träningspass för mig också. Jag brukar ta upp min cykel här och så brukar jag här i dörrkarmen. Absolut. Ja, butterflips. Ey! My dude! Och jag kan vara glad han blev. Yeah! Oh my god, ska han sätta den på nu? Oh, Lordy! Hur? Nej, vad fan är det som sker nu? Oh my god! Stopp igen! Hon sköt precis en pil med sina fötter. Medan hon stod på händer. Hur lär man sig detta? Hur blir man bra på att skjuta pil med sina fötter? Hur har man kommit på att... Ja, men jag ska nog lära mig att skjuta pil med... Jag är ju bra på att skjuta pil med händerna. Men hade det inte varit epic om jag kunde skjuta dem med tårna. Ska du sätta den där bak i basketkorgen nu? Nej. Är det här fake eller? Nej. Vad är det där, Ben? Alltså om man gör något sånt här, om man är så sjukt grym på någonting eller bara jävligt mycket tur, då ska man låsa som att bara... Gör det varje dag. Vad ska du göra nu? Åh, nej. What? Hur klarar man det? Nej, sluta inte sånt här. Alltså det här ger mig bara, han kommer ju klara det för det är ju en compilation av folk som lyckas med saker. Men du ska inte, gör inte pull-ups där. Du kan göra pull-ups någon annanstans. Du ser hur tjejen och gjorde det i en vanlig sån dörrkarm. Gör det där istället. Addera en eller två cyklar om du nu vet att det ska bli svårare. Men häng inte utanför något stup, det är inte bra. Jag vill ha en fippaskille. Oj, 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 oj. Snabba, är du flash eller? Zuff. Oj, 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 oj. Du är tokig du. Är det samma kille nu? För det ser ut att vara samma outfit. Oj. Woo. Hur hinner han ens säga vad han, hur vet han vad han ska göra? Hur säger han vad bollen är? Det är ju bara massa woof. Oh my goodness. Här är flera så... Nej, nej. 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 Sluta vara så nära stup. Varför gör du nära ett stup? Det här är rätt sätt att göra det på. Kolla, han rör rätt en min. Han bara, vadå då? Jag är bra på trickshot. Kolla! Ah! Oh my god. Gör han en butterflip. Det gör han. Ej! Kan jag ha något annat snubbigt? Ja, stopp. Jag får ont i magen när de hoppar över stup. Vad är det du saknar i ditt liv för att vilja hoppa ut över stup? Du behöver hitta... Du behöver inte hitta en annan hobby. Gör det bara någonstans där du inte kommer att dö om du ramlar. Räcker väl om du bryter något ben? Eller? Ha det tillräckligt högt så att du överlever åtminstone. För det här... Man överlever inte detta. Det är slut. Oh my god, det är ju hon med cykeln igen. Vad är grejen med cykeln?
Du är riktigt sjuk att du är så stark i dina ben. Tack så mycket för att titta. Jag hoppas du tyckte videon var rolig. Om du gjorde det kanske du vill säga en video till. Jag har varit två stycken till här. Ett extra tack till er som like, kommentar, delar med mig och prenumerera på YouTube-kanalen. Ni betyder så himla mycket för mig och kanalen. Det hoppas jag verkligen ni vet. Så får ni ta hand om alla kings. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!